Nu är det sidan 19, grepp 3. Och det är grepp med hög 3 som alltså vi ska träna lite grann. Och då så är det, om du sätter upp ettan. De där fingrarna så du hör att det är riktigt rent. Och så sträck nu på 3:an. Ja, och det är det greppet du ska ha på alla strängar nu. Och vi prövar alla strängar, inte bara de här som står i noterna. Utan vi kör allihopa.